is the way I feel. And when it's real, I keep it alive. The road is long. There are mountains in our way, but we climb the stairs every day. There's no time to cry, no, no. When life's you and I alive today. Ja, jag ska kramas nu. Kom hit. Så där följer man upp. Då ska vi se. Vad är det som krävs för den ultimata duetten? Hitta samspelet i låten. Att rösterna ska funka bra ihop. Hitta den här fina stämsången. Och såklart på det, den här kemin som det slår gnister om. Och ni två, ni lyckas med allt. Alltså det här är så snyggt. Jag hoppas att hela Göteborg och alla andra städer röstar på er. Alltså det här är så stort. Men du går ju från klarhet till klarhet nu, Brahi. Och inte bara för att Hanna är en av mina favoritsångerskor inom idoltiderna. Men ni sitter ihop. Varenda liten stämma, varenda liten dynamik. Och sen kan man ju tro att det är Amors pila, att alla skjutit in det er. Jag vet inte vad som har hänt där. Jag tänker inte skicka igång den rykten. Men något speciellt var det. Ja, okej. Okay. Men alltså, det är, som sagt, sången, nu är du där, Brahi. Du börjar hitta och öppna upp. Och Kirsta förklarar för mig tekniskt också varför det har hänt. Tack för det. Ja. Och Hanna Färm, som excellerar med show, ta in... Alltså, du pratade om hela förra året då. Och Brahi, det är just de här egenskaperna vi har tjatat om att du var lite svårt med. Så håll kontakten nu med Hanna Färm på det, alla sätt du vill. Men just på det sättet är det viktigast. Ja. Att hitta allt det där som hon har som du behöver. För nu har, det var underbart. Nu har du hittat både ditt, Hannas och vårt hallelujah moment. Grattis! Yes. Ja hörni, det var ju mycket kemi. Ni stod ju där och kramades i 30 år medan de ska ge liksom sina... betyg så att säga. Hur känner du med din leather jacket? Ja, nu känner jag mig lite mer cool än jag brukar faktiskt. Det känns bra på sig sån här. Och sen var det jättebra att få sjunga med Hanna också. Alltså, shit vad duktig alltså. Det var helt sjukt. Detsamma, verkligen alltså. Men du som har varit så här, du började ju extremt blyg och så här, men nu var det ju nästan som att du bara tog henne och kollade och ni hade värsta så här, kände, var det naturligt? Ja, eller ja, jo, det var naturligt. Lite blyg, öppna upp dig för publiken. Ja. Nej men det var jätteroligt. Alltså jätteroligt. Ja. Ja. Okej, Hanna, lite snabbt, hur var det att jobba med Brahi? Jättekul. Alltså han är verkligen han jobbar som en häst, eller så säger man så. Ja, ja men och jobbar. Det gör jag med så att vi har haft jävligt kul tillsammans. Ja men hörni, bra jobbat. Gå ner. Sluta bli så generad. Gå till lite röst.